Hej! Välkomna ut igen till vackra och vilda Hälsingland. Jag är i Bollnäs, tror jag, kommun. I det här fina skogsfyllda landskapet. Jag är här för att, om allt går som det ska, bocka av en grej på min bucket list. Att sova i ett brandtorn. Ett av Sveriges högsta brandtorn också. Vi ska se hur det går. Det förutsätter lite att det inte är någon folk här. Sådär. Men det är slutet av januari. Det är vinter. Så att jag hoppas att det inte ska vara oroliga människor i alla fall. Jag är på väg upp på Bälsåsen heter det. Ett berg här. 320 meter över havet. Så att, det kan kännas som en försiktig höjd, men det ska ändå vara vid tornet då som finns där. En vidunderlig utsikt, sägs det. Se om jag ska vika av mot berget snart. Det är en härlig dag. Det är kanske var runt nollan kanske. Det blir ganska kallt i natt så att ja, men varma grejer. Ja, här var det nog svaret på om det var någon folk. Oj! Jag har gått i ett skoterspår. Jag vekte ner så att nu får fortsätta pulsa här. Jag har snöskor i bilen, men jag tyckte det såg så ut att vara så lite snö så jag tog inte med dem. Jag har gått halvvägs så nu är det nog enklare att pulsa upp. Famous last words. Ja, vi testar. Ut på tur, alldeles ur. Jag har faktiskt snäppet mer benträning än vad jag trodde när jag satt och tittade på kartan. Men det är nyttigt. Pulsa upp lite. Och här har det gått någon älg. Stor älg. Ja, jag kan gå i älgspåren. Se om älgen har trampat ner det bra. Får ta det lite lugnt. Uppför tror jag. Hoppas att jag hinner upp innan det blir mörkna. Men det ska nog gå bra. Så. Tog sin lilla tid det där. Med tung packning och djup snö så var det lite konditionsträning och pulsa över hygget uppe. Men nu in i skogen. Nu är det lite mindre snö. Och ska bara vara 100 meter uppe. Inte jättebrant stigning nu heller. Då plötsligt dyker tornet upp här mellan. Det är riktigt häftigt. Ser högt ut. Det gör det verkligen. Jag går fram och kolla lite. Lite som en röd stuga där uppe. Precis som jag sett på bilder. Så. Ja, coolt. Det är en liten stuga. En liten kamin. 2 britsar. Gästböcker.
uppe. 20 meter ner. Det är ganska långt ner. Kan jag säga. Tog ett litet tag för upp grejerna. Det går 2 gånger. Väldigt fin utsikt här. Den här lilla stugan. Oj, soligt. Jag har sol ovanför topparna. Så lite isigt här. Det är en jättebred balkong man har. Ingenting kanske för en höjdare riktigt. Ja, jag ska backa in i en liten stuga som sagt. Så att, men tyvärr, jag tittar här kanske. Tyvärr så var det rätt mycket glas på golvet här. Det är tråkigt, men jag lånade upp det fanns någon borstliknande sak nere. Så att, ja, jag ska försöka borsta bort det så jag kan lägga lite plast jag kan lägga på kanske. Lägga glaset i hörnet. Så. Det är mest liggunderlaget där. Lite orolig för. Tror jag har fått in allt glas i hörna, men det här liggunderlaget det räcker med en liten skärva så är det kört. Så kanske fortsätta lite till. Som tur så har jag med mig cellplast och under. Så det skulle bli minus 10 ikväll, men det är bra mot glas också. Så hittade jag lite plast här som de har använt för att sätta för trasiga fönstret. Så att lägga det lite under också, skydda här. Oj, oj. Hej och hå. Nu har jag rotat lite, städat mycket. Nu går solen ner snart, så skulle man ju vilja njuta av solnedgången och kanske ta en liten bild av dem. Men ja, har fått in snökänga så det är så himla kallt. Men nu blir det de här dunade täck-lägedojorna. Med tänkte jag vägsocker i och torra strumpor. Det är väldigt nice. Och försöka torka sulorna i alla fall. Jag har på mig i sovsäcken. Det är min jättevarma dunjacka med mig också. Jag märker det skyddar det här inne alltså. Ja, det är fint ute nu alltså. Åh just det, jag har ju dunbrallor också. Ja, jag kommer inte frysa. Dunbrallor och jättetjocka dunjackor. Hade jag någon idé att jag med en tarp också. Man skulle kanske kunna stänga för dörren också. Se om man fick lite varmare. Nu var det väldigt fina färger här. Rosa himmel bort mot Hälsinglands rosa kullar. Väldigt vackert. Blånande berget. Andra hållet är ju minst sagt 360 vy här ovanför trädtopparna. Och även inifrån man ser lite genom fönstret. Det är ganska långt ner fortfarande. Men man vänjer sig av med det lite grann. Första gången upp här så kändes det lite svindelaktigt. Men ja, tänker inte riktigt på det sen. Jag har väl inte jättestort anlag för höjdrädsla. Jag är inte helt okänslig för det heller. Så att, som sagt, första gången när jag hade försökt få upp stora ryggsäcken också. Testa inte det. Kom hit med lite mindre ryggsäck. Och kanske eventuellt gå upp utan ryggsäck först. Typ som coachen.
Ja, fantastisk solnedgång verkligen. Jag är lite hungrig. Så jag kan slita mig från färgen. Man kan laga mat i dörren. Jag kan hitta lite. Ja. Magisk solnedgång. Jag kan få upp mysfaktorn lite här då. Ja. En ljusslinga man kopplar till powerbank tycker jag är lite bra. Så. Jaha, lite ljusslingor. Lite blånande berg. Sista lilla rosa från himlen. Och tror att ibland känner man, om man gillar att fota och filma och så där, känner man, kan det vara en viss stress under solnedgången? Det är så fint. Man vill fånga det. Fånga lite i alla fall. Så att, men nu känner jag lugnet komma sätta sig här. Så nu är det dags att laga lite mat, tror jag. Så då har jag satt mig lite i mitt hörn här. Jag tror jag tog med en stol. En sån här låg stol. Helinox ground chair. Jag tänker att det kan vara lite skönt för ryggen att sitta i den när man lagar mat och sådär. Nu sista ljuset ute. Och det ska krypa ner mot 10 i natt. Sådär. Kanske. Ska vi se. Ja, men skål och välkommen då till The Lookout Tower. Det här tornet då. Lite spännande. Jag tror någonstans så stod det att det var ett luftbevakningstorn. Och sådana man byggde för att spana efter flygplan. Men de flesta tycker jag när man tittar runt hävdar att det här var ett brandtorn. Det kan ju i och för sig varit bägge, att det byggdes som brandtorn och att det användes även för luftbevakning. Så det här tornet byggdes någon gång på, om det var mitten av förra seklet, alltså på 50-talet kanske, någonstans där 1950. Och att det ersatte ett äldre torn som har stått här sedan 30-talet. Och då man byggde ut ett stort nätverk av torn för att hålla koll på bränder, inte minst i viktiga skogsområden och södra Norrland då, där vi befinner oss. Här fanns det ju stora viktiga skogsområden, viktiga för skogsindustrin. Så att, satt man upp och spanar och såg man att det pyrde någonstans, så kunde man telefonera, har jag sett någonstans. Så att det fanns telefon dragen hit, så då kunde man slå larm och så förhoppningsvis då så kunde man stoppa branden. Men att det står kvar, att det känns så pass stabilt, är häftigt, tycker jag. Det fanns ju också vindskydd och koja nedanför, så man måste ju inte sova här. Kojan såg jättefin med liten. Där hade man haft det varmt och gott just nu. Men jag hade bestämt mig för att jag ville sova uppe i torn. Testade någon gång. Så att nu sitter jag 20 meter upp. Jättevarma kläder. Liksom nästan så att det blir för varm om kroppen. Men det är fötter. Men jag kom på det. Jag vecklar ut, stoppar in fötterna i sovsäcken. Då ska det för 17 värmas upp även där. Om vi skulle ta och plocka fram köket då. I'll make
Jag tror inte jag hunnit äta något idag så att... Men då är det bra med lite korv. Lite olika salamisorter. Såna här pilsnerpinnar de heter. Jag tror precis vad jag behöver. Jag funderar på om jag då ska testa sätta för en lite tarp för dörren. Se om man kan hålla lite värme här. Jag tror att det är ju lite varmare. Eftersom jag kan använda händerna. Kommer jag på. Jag har inte haft vantarna på mig det är på gränsen. Men så att fotogenlampa. Ett ljus har i alla fall. Sån här klassisk Uco-lampa. Men inte lite ändå närmare. Och så nu när jag eldar fotogen, när jag eldar spritköket också så. Och så jag själv är ju... Nej, nu håller jag på sådär igen. Jag ska inte prata med mat i munnen. Jag själv också genererar en del värme så att schysst att spara lite här. Och det är ändå som sagt rätt väl ventilerat. Ja, inte helt täckande men lite kanske skyddar. Klassiker är ju att koka upp vatten och ha en sån här nalgen eller vad heter det? Flaska. Stoppa i sovsäcken. Håller man sig varm. Jag har inte varmt sovsäcken så jag tror inte att just därför att det behövs några. Jag såg att det skulle bli minus 12-13 grader i natt. Så att då är jag lite mån om att inte allt vatten jag med fryser. Så att, och sen är det lite extra skönt då när man inte vill klippa ur sovsäcken att ha vatten i lite redo för kaffe och sådär. Så att kokar jag upp vatten här och har i en termos. Den kan man sedan ha i sovsäcken för att se till att den inte fryser. Den kokar. Jag sticker på det. Det är ganska mycket men bara till frukost. Fläsket ser riktigt fint ut. Jag försöker steka lite sån här potatis. Tjosan ska se om jag kan sänka värmen lite. Jaha, snyggt. Jag häller på så där. Hoppas på det bästa. Oj. Jag sitter och väntar på att raggmunken ska laga till sig. Framförallt potatisen, att den ska bli nästan och klart. Sen kan man känna att det känns lite så här urban camping det här. Givet klotter, det kan ju vara i vindskydd också sådär, men givet klotter och det är ju så här till bara stora. Men man får ställa sig upp då och titta ut. Se om det är någon stjärna. Jag ska försöka ta en sån här starlapse. Och så en timelapse fast stjärna. Så man kommer ihåg hur man gör det. Vilka inställningar brukar man. Först måste jag äta raggmunk. Kom.
Ja. Fin kväll. God mat. Jag trodde det skulle vara lite molnigt, men helt plötsligt så klarnade det, så jag fick se den här stjärnhimmel också. Det var fint. Men nu börjar krypa ner. Det skulle bli någonstans 11-12 grader kallt i natt. Inga problem i sovsäcken, men man börjar känna det lite grann här, så att det är väl lite skålgodnatt, tror jag. Så ser vi fram emot en härlig morgon här på toppen av Hälsingland. Morgon. Från 20:e våningen höll jag på att säga. Det är ju inte. Trädtopparna. 20 meter upp. Runt minus 10 grader ute, så att 9 tror jag nu. I alla fall ner på mark. Så att man känner när man går ur sovsäcken. Det blir så tur att man har varma kläder. För att det är soluppgång. Så att det vill man inte missa. Ska jag gå ut och ta en kika på det, tänkte jag. Ja. Ser lovande ut här. Fint. Gå ut och titta, tror jag. Milsvidda fina skogar. Just när mot horisonten. Roligt ställe att stå och titta lite efter djur. Tänker man att man har hyfsat goda chanser att se. Kommer en älg traskande eller så. Nu har jag bara sett korpar och jag hör lite fåglar. Någon hackspett. Men andra tider på året. Och att det fanns älg här. Jag gick ju ett älgspår upp, så att det... Gott. Fint att sitta och titta ut över trädtopparna också. Ja, man kan se hur det går att få ner grejerna. Det borde gå lättare ner än upp. Ner kommer man alltid, som man säger. Packa ihop lite snabbt här. Eller snabbt. Man sprider ut sig rätt mycket på en kväll. Stol, tarp. Belysning. Matlagning. Hade det varit på sommaren hade jag kanske varit lite nervös att det skulle kommit andra besökare. Att jag skulle liksom ha ockuperat hela den här kabinen. Men givet hur att det inte var något, att jag fick pulsa upp och att det inte verkade varit någon här på rätt länge, så tror jag att det är rätt länge.
lite svettigt och pulsa ner för också, så att det inte är konstigt att det tog sin lilla tid att ta sig upp på det här berget. Men nu släntrar jag på skoterspåret igen, så att nu är det några 100 meter kvar till bilen bara. Sen ska jag rulla hem till Stockholm. Södra Stockholm tar ungefär 3 timmar till härifrån, så att det är inte så farligt. Kul att ni ville hänga med på det här lilla äventyret. Det blev ju jättefint, men om vi testar något liknande så tipsa om hemsidan och Instagramkontot Äventyrligare. Har en jättefin karta med massor av intressanta torn. Det behöver inte vara att man vill göra något sånt här. Det kan ju vara också att man bara vill upp och titta på utsikten. Det kanske till och med är mer vanligt än att smita upp i -10 i Hälsingland. Men ja, jag tycker det är ett kul äventyr. Kom ihåg bara att det är på egen risk ska man göra något sånt här. Och att det inte alltid är för en vekhjärtade. Men jättekul att ni ville hänga med. Ha det bra så länge. Hej!